Rögles COL-äventyr fortsätter och här är Grönt och Vitt Game Day med senaste nytt inför det första mötet i bäst av två mot Sparta Prag. Rögle åker till Tjeckien under tisdagen och spelar det första mötet i bäst av två mot Prag. Och så här säger Rögles lagkapten Mattias Sjögren inför nedsläpp ikväll. Mattias Sjögren, det är kvartsfinal i COL idag. Hur är känslan? Det är bra. Det ska bli kul att möta ett annat lag som vi inte har stött på innan. Så det blir kul att åka ner där och möta dem. När ni möter ett lag ni aldrig har mött innan, förändrar det er sätt att se på matchen på något sätt? Eller hur tänker man när man möter ett lag man inte har mött innan? Vi försöker inte tänka på det och förändra vårt spel, utan försöka styra spel som vi vill ha det. Men givetvis det är nya spelare och kanske en ny spelmodell som vi får anpassa oss efter, men försöka styra spelet. Om man tittar på era insatser de senaste matcherna i SHL så har kanske inte spelet klickat till 100 om man ska vara lite kritisk, men när man möter ett lag som man aldrig mött innan och i COL, kan man nollställa på ett annat sätt mot ett lag i SHL? Vi tänker inte på det så mycket, utan det är så mycket matcher så det gäller liksom att studsa tillbaka igen från matcher där vi inte tyckte vi har spelat lika bra. Och försöka fokusera på varje match egentligen och på så vis nollställer man inför varje match. Vet du någonting om Prag som du kan hinta lite om? Ja, men generellt brukar de ha ett bra lag. Det är en klassisk klubb. Jag har inte helt koll på deras lag. Jag vet att det är någon spelare jag har spelat med. Eller någon spelare jag har spelat med och mot också. Så att det kommer säkert vara ett väldigt bra lag. Så det gäller typ tårna. Igår kunde Rögles fysioterapeut Kristoffer Alvengrip berätta att Allen Lesund kommer missa minst en månads spel till. Och tittar man till träningen i år så såg det ut som att Rögle förändrar en del i laguppställningen till matchen ikväll. Bland annat så ser Tony Sund ut att få bilda back på med Ryan McKiernan och Lukas Ekestel Jonsson får Erik Gällena som sin backkamrat. Framåt kan det också bli förändringar, men vi får väl se hur laget ser ut när det blir fastställt närmare nedsläpp ikväll. Matchen ikväll den börjar klockan 6 och ni ser den på Viasats kanaler, annars följer den också i våra sociala medier såklart. Det här var Grönt och Vitt Game Day med Peter Ekholm.